motorn att gå. En Ulve kläde, en engelsman. Jaguar. Kommit till en Porsche 997, en GTS. 991, Anders. Förlåt, Andreas, förlåt, 991 menar jag. Av en Corvette, är den sena, Jalle? C8. Tre olika bilar, en amerikan, en tysk och en Jaguar. Fina bilar, jättetrevliga bilar. Det är bara en som kör cabbat. Och det är den gamle. Den gamle, den gamle, han blir tvingad av sin fru att köpa en cabbat. Ja, så är det, men jättetrevligt. Härligt. Ha det så gott. 17. Det gör vi.